Idag ska vi hålla storseans i Örebro, hör och häpna. Här bakom mig kommer alla deltagare att sitta och ja, här vart jag står kommer jag stå. Jag har med mig Isabelle som är här. Hallå! Isabelle kommer att springa med micken och så vidare, så det kommer bli superkul. Häng med, så kör vi storseans. Det är du som är rädd med magsjuka också. Ja, 100%. Tappade
senaste veckan här. Ja. Lite pepparkorn varje dag. Vi tänker alla fett. Nej. Men ja, vit pepparkorn det hjälper. Har inte det som har sjunkit liksom. Förstår du nära hon är? Ja, det är helt fantastiskt. Ja. Lillemor. En granne. Ja. Tack. Tack. Jag förstår att mamma har gått över. Ja. Men jag förstår att hon fick en hjärnblödning. Ja. Ja. Hon är också här. Ja. Så de båda två är här. Och hon säger till dig att har din bror gått över? Ja. Han är också här. Nej men gud. Hela veckan. Ja. Jag vet du om hans blev hans hjärta på eller? Ja. Ja. Han har ett bra hjärta nu. Och finns det en chef i den världen? Ja. Den chefen är. Den chefen är. Ja. Och vi står runt i en tand på vänster sida. Det handlar om din tand på eftersiktet. Hon, mamma är som trädde fram. Liksom. Jag vet att hon kunde inte röra sig riktigt på slutet. Ja. Hon gör det. Vill du inte dansa? Hon kan röra sig nu. Och det finns... Har du lägenhet nu? Ja. Ja. Men du vill flytta ut på landet. Så säger hon. Det är också någon som är gravid. Ja. Ja. Min brors son. Ja. För det ska vara faktiskt att prata om graviditeten där. Ja. Du har ingen partner nu. Jag sitter inte och stöter på det. Men det är rätt skönt att du inte har partner, säger mamma, för du behöver det här inre lugnet, så att säga. Ja, kanske. Ja, så du känner igen den här mannen, hjärninfarkt. Och finns hans skulder kvar? Det vet jag inte. Kan du förstå att han, är det du eller kommer du ihåg att han hade ont i höger ben? Det är jag. Ja. Så det är hans sätt att kasta ett ankare till dig och säga att det här är till dig. Det finns 100% en ring i honom. Ja. Ja. Och han säger det. Han vill se dig skratta. Han vill se dig ha kul. För det senaste halvåret så kan du plötsligt känna dig fatig, utmattad, trött. Ja. Ja. Har du haft missfall på det? Jag är osäker. Jag funderar på det. Ja. För det här är ett foster. Han skickar 11:11 till dig på klockan. Ja. Hela tiden. Men det är inte han som... Är det pappa till dig? Det är pappa. Jag tror att han har väldigt faderlig nu. Ja. Ja. Men han sa det. Det är inte jag som väcker dig på nätterna. Nej. Det känns som att det är någon som väcker dig, eller hur? Nej. Och finns det någon som heter Sandra? Det är jag. Ja. Så notera att det här är Sandra. Så. Det finns också en svart katt som vi tar upp. Ja. Och det finns en katt som... Finns det en... Nu ska vi se. Jag förstår att han visar en katt och så visar han till medel Diesel. Absolut. Varför? För att min katt heter Diesel. Så är det. Mamma hade Alzheimer. Ja. Och hon trädde igen. Kan du förstå att hon fick hjälpmedel att gå på slutet? Rullstol. Ja, hon satt i rullstol. Ja. Hon,
Hon glider in på rullstolen och säger att jag har kastat den här rullstolen. Och andetippen, jag behöver inte den längre. Och ni ska veta hur mycket rullstolen ligger på andetippen. Hon visar mig en häst. Finns det koppling till häst på något sätt? Ja, det var väl någon annan när man var i farmarskyttan. Jag tror man skulle hästa där, men ingen ridning eller? Nej, men bara runt omkring. Så. Och jag ska se. Hon är glasklar i huvudet nu, säger hon. Hon är glasklar i huvudet. Du skulle behöva göra om i sovrummet och få bättre mörkläggning. Förstår du? Ja. Det är därifrån trädde jag in. För hon förstår inte det själv. Visst har du hört att det piper i brandvarnaren? Ja. Det är hon som håller på. Jaha. Det är hon som håller på. Det finns någon vid namn Ann. Ann. Nita, Anne, Anfö. Ja. Nej, det tror jag kommer på huvudet. Så då ska vi se vem det här är för det. Annika, kan du det? Ja. Vem är Annika? Ja, det är Nicky. Ja. Så hon nämner ett namn runt om dig, bara för att visa att det är hon. Har du fått hjälp med andningen? Alltså, jag har ju god. Du har god? Ja. Wow. Det är inte bra.